morgon och jag kör mjölkningen tillsammans med Kasper. Klockan är 7 och jag är så jävla frissen. Så jag dricker en kopp kaffe, men nu ska jag dricka en till, tänkte jag. Idag håller vi på och sinlägger lite kor. Det vill säga det är 2 månader drygt innan de ska kalva. Och då sinlägger vi dem, alltså sina ner så att de inte mjölkar mer. Och så sen får de semester i 2 månader innan beräknad kalvning. Det är ju för att de ska få vila upp djuret, för att kunna producera bra råmjölk åt kalven. Och ladda upp liksom inför ny laktation, alltså mjölkperiod. Så nu tänkte jag att vi köper en till kopp kaffe. Sinlägger de sista 4 korna. Och sen så är det bara resten kvar. Rengör allting och sen dra hem och byta av Dennis. Han har ju att göra som vanligt och sen ska han ta tag i att fortsätta ta ner massa sly runt om betesmarker. Det är typ så vi startar den här måndagen. Idag kommer Magnus Hoff ifrån CMX Sweden, tänkte jag säga, från CMX. Och vi ska kolla över lite kviger som vi ska lägga navelsplan på. Och likaså lite nykalvade ko som ska semineras en gång till. Nu ska jag klara på lite ungar och invänta att Dennis kommer hem. Så att vi kan åka och träffa Magnus upp hos kvigerna. Det är så planen ser ut nu. Färga hår den här veckan också, men så blev inte fallet, så jag försöker ta det. Jag är så jävla trött på kvällen så det är sinnes.
Men som sagt så har Magnus Hoff ifrån Cemex varit här och jag är väldigt storögd för vi fick en jättefin bedömning på en första karvare. Jag ska inte bara grina här heller. Som jag gillar skarpt, och när han säger att han i princip får alltså gåshud och tycker att det är en potentiell ko första kalvare att ställa ut på Elmia, då blir man så, jag visste inte vad jag skulle ta vägen. Alltså, det här är, alltså hon är skitfin. Jag ska visa er här lite senare hur hon ser ut, våra 559 fjäril. Men vi lämnar det. Och jag tänkte att jag ska visa er vilka tjurar vi har valt för den här gången. På den här damen hade vi i alla fall två stycken könssorterade Arland, en röd Holstein kvar. Två stycken sådana doser om jag minns rätt. Så det kommer vi satsa på att lägga på henne. Och sen så har vi slopat Alcove nu. Vi har några doser kvar, de har vi bestämt att vi ska lägga på Kviger. Dropkick har vi några kvar av som vi ska använda upp. Men sen har vi lagt till lite nya tjurar. Så jag tänkte jag skulle visa det. Då ska vi se här, tjurkatalogen. Vi har valt att, vi har nog plockat in lite mer alligator. Vi har inte fått så mycket kviger efterhand, så de har plockat in här mer. A-team är den nyaste tjuren som vi har lagt in. Galore är en ny tjur som vi också har lagt in i kärlet. Jockkick börjar ta slut, han har inte lagt in någon mer. Vi har någon enstaka dos kvar utav han. Exotic har vi haft, han är helt slut. Hilltop seminerar vi mycket utav också. Nu ska vi se här, Solar Power ska vi också ha någonstans. Crusher Ball har vi också, någon enstaka pinne kvar. Solar Power har vi bara könssorterat utav, som vi har lagt på några kor. Röda sidan har vi någon Tuxedo. Fantastic har vi tagit in mycket utav. Idol har vi någon enstaka. Preference har vi någon enstaka. Om inte han tog slut, nu kommer jag inte riktigt ihåg. Och Yukon Yellow har vi någon enstaka utav. Vi har ganska få med röda nu. Det är många vi har valt att inte seminera. Det är sådana gamla dagar, damer som vi har ifrån äldre tjurar. Långt tillbaka innan vi började med CMX. Så det funkar. Hoff kommer ut varannan månad. Så går vi igenom den och kviger som ska semineras. Är inte det, så är det kor efter, som har kalva sedan senast han var här föregående gång. Kollar igenom hur det ser ut exteriört, går igenom vad nackdelar och fördelar med den här kon, hur de är med mjölkbarheten, spenlängd, ja, hur hon ser ut i kroppen, allting. Och sen så kollar jag alltid liksom och informerar hur morsan är och mormor, i princip bland mormors mor också, men i princip bara mor och mormor. Så kommer vi fram till vad som skulle passa just till den specifika individen. Fungerar klockrent. Så det är så det funkar. Skitnöjd med CMX och alltså senaste första kalvarna som har, eller senaste, nu senaste tiden alltså, om första kalv och kalvin, så alltså snittar de uppemot den 40-45 kilo. Så är riktigt jäkla nöjd. Och sen så är de riktigt snygga också. Klart det finns någon som sticker ut åt andra hållet, men så är det alltid osett vad. Så det är så vi kör med avelsplaneringen och struktur och hur vi liksom siktar framåt. Så det här är faktiskt det sista jag kommer dela med mig utav, för att det har varit en kaosvecka. Fick bland annat åka in med Ida till akuten, för vi trodde att hon hade slagit in pannbenet så att det hade lossnat en bit och gått in liksom i huvudet. Men det visade sig att när vi hade träffat x antal läkare och röntga och sånt, så visade det sig att det var bara liksom själva hudlagret som hade tagits en törn. Så de trodde verkligen att det hade liksom slagits in ordentligt. Hon ramlade
och slog i huvudet i bordskanten. Och sen har det bara varit liksom halvkaos den här veckan. Det liksom inte flyter på som man önskat i princip. Så det har varit en väldigt, väldigt kort vlogg den här veckan. Men förhoppningsvis så blir det en rolig vlogg kommande vecka. Så höres vi!